Ja, då var vi tillbaka på vandrarhemmet, något slitna efter dagens arbete. Josef Brängesjö, hur tycker du dagen har gått? Sjuk. Han är sjuk? Han är sjuk. Mer än vanligt. Det har gått bra, tycker jag. Spelar otajt. Rasmus var bättre. Tack så mycket. Om det har gått bra. Det har gjort skittrött där man nu och varmt där. Det känns som man är i Los Angeles. Ja. Det är ju hela stämningen, det är gött alltså. Det är bra. Tack för mig. Fredde? Ja. Kom kan inte ihåg frågan. Trött. Ja. Hur har det gått? Något. Det har gått som vi förväntas ungefär. Och det är bra. Hur mycket har vi hunnit med? Vi tänkte att vi skulle spela in 4 låtar. Grunderna. Trummor och bas eller sådär. Och det har vi gjort. Mm. Så det känns tillfredsställande faktiskt att ha gjort det. Ja. Precis. Tycker. Ta Mac, Mackan. Vad himla bra att du satte allt första tagningen, som jag sagt. Tack så mycket. Som vi slapp efter någonting idag. Det var det bästa. Tack så mycket. Vad menar du att en låt och 3 timmar har spelat in eller? Svin. Ha! Michael? Det har gått jättebra. Igår så tänkte jag att när Frippen sa att vi skulle sätta 4 låtar, jag tänkte nej, vi kommer sätta 10. Jaha. Jag tänkte ungefär ja, en låt per timme, tänkte jag. Ja, kanske. Men så jag blev lite chockad, men samtidigt väldigt glad för att det gick så bra som det gjort. Och framförallt det känns också att det kommer bli skitbra. Ja. Ja, när man hör det. Det är väldigt kul. Ja. Själv, du har ju haft pressen på dig själv. Ja, precis. Jag... ja... Jag som sagt trodde att vi skulle hinna med bra mycket mer än 4 låtar idag. Men när första låten tog 3 timmar... för det var massa skit, så... ja, nej men... Vi har 4 låtar idag och vi planerar 6 stycken imorgon och ytterligare 6 stycken på söndag, minst. Så, nej men det känns bra. Det kommer bli skitkul, det låter vi gött. Så, ja. Det känns bra. Jag tror det kan vara mycket bra för Sverige. Det är bra för Sverige. det här var Indigo. Hej. Ses imorgon. Thank you, good night!